Jag ser ingenting i baracken i alla fall. Jag ska kolla brandstationen som du sa. Kommer en stor zombie. Är det mot mig eller? Han springer åt det hållet. Ska jag springa? Nej, du är nu säkrast där inne. Vadå? Jag sticker. Var sprang du? På fältet på andra sidan. Ja, springer efter mig. Jag sitter i en gran och går och diagrar dem i granar. Jag har ingen aning, mannen. Jag har ingen aning. I have no idea, man. Oh! Vad de låter! Har du hört dem där, eller? Mm. Robin! Robin! Det var Vilkos a bad choice. Okej, det spanade jättemycket zombies vid brandstationen nu. Ja, men jag är... Jag är på väg tillbaka, Robin. Han hinner ifatt mig. Han är skitsnabb. Oh, vet du hur snabb han är? Robin! Ska jag vända mig och skjuta i huvudet, eller? Har du din SK? Nej. M14 den har jag. Your choice, man. Det ska inte vara något. Han är så jävla snabb. Det är mycket mer vid brandstationen nu. Oh! Och vid hangaren spannade också. Springer du runt vid hangaren? Nej. Okej, det är också de har loggat in igen då. Varför slutar min gubbe springa? Varför håller han på med kikan? Jag varit nedslagen. Jag kommer dö, Robin. Jag ser.